Pog! Pog! Och vart fan tog Enderman vägen då? Oj, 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 här har vi honom, här har vi honom! Let's go! En jävla diamant. Ja, fler! Fler. Fan vad nice. All right. Här är det ju stalagmiter och stalaktiter så att taket faller mot himlen. Då har vi i alla fall fått bevisat för oss att man kan hitta diamant. Gör gött. Oj, vad nice. Två diamanter, det är inte mycket. Det räcker inte långt, men vi ska hitta mer. Och bara jobba oss framåt. Det här var ju riktigt tråkigt att gräva. Och nu är det hela skiten full också. Vad ska jag offra? En gunpowder var ju ganska fattigt faktiskt. Jävlar vad mycket koppar det var här då. Jag har aldrig sett en sån här stor jävla kropp tidigare. Den var redan slut igen alltså. Båge behöver jag inte. Det kan jag bygga mig en egen när jag vill ha. Fan vad coolt. Men lite... Ja, nu förtog han ju min fackla den kuken också. Jag får slut på facklor igen. Alltså det här var en uppdatering som verkligen var värd besväret för Mojang. Grottor har varit alldeles för vanliga. Alldeles för länge. Det har liksom... Saken som ska vara en av Minecrafts liksom största grejer. Ett av de huvud game mechanics har varit liksom riktigt tråkig i 10 år. Och nu bara de kommer och nu känns det liksom, alltså att vara i en Minecraft-grotta, det är fan mer kul än att vara i en Terraria-grotta plötsligt. Och det är så det ska vara. Det är så det ska vara om du har ett 3D-spel som heter Minecraft. Så ja, suveränt jobb av Mojang får man säga. Jag gillar typ att de har, verkar ha gjort diamanter svårare att hitta i grottor. För... Jag var lite rädd att de här stora öppna grottorna skulle ta bort syftet med strip mining. Och då blir det inte Minecraft utan Cavecraft. Så. Jag är väldigt nöjd med hur den här uppdateringen är implementerad. Däremot är jag inte nöjd med hur mycket diamanter jag har hittat. Jag vill gärna hitta lite mer. Det är så här, nu är det ju onödigt att jag stannar och hugger varje grej jag hittar, för jag har oändligt med allting. Borde egentligen bara springa förbi allting och plocka de intressanta grejerna. Och här får man vara försiktig när man hoppar runt alltså. Jag har ingen aning om vart jag är. Och trillar jag bara från en låg höjd så spräcker man ju röven på de här jävla pinnarna.
Jag tror jag överlever på koppar just nu. Fast jag har en stack att fylla upp. Så vi kan lika gärna göra det. Okej, 60 och 63. Nice. Du var ganska lagom till en stärk det där. Hit kan jag gå utan att trilla. Alltså jag tror du... Varje gång jag tror att jag är nära bedrock så bara... Så är jag verkligen inte det. Oj, helvete. Det är ju... Alltså det är ju 10 miljarder jävla kubikmeter av grotta här. Kan man hitta en bättre väg ner dit eller? Den här vägen ser ganska bra ut. Och sen gick uppåt. Det var inte optimalt. Man ska gå neråt. Men jag kan ta mig till den här stolpen här. Den gigantiska stalagmit/stalaktiten. Jag tror det är så att man kallar de som kommer från taket för stalaktiter och de som kommer från golvet för stalagmiter. Av de här vad heter det? Droppande inte kvarts droppande kalk droppande kalk tror jag att det är. Och man kan tänka då att stalagmiter iter kommer från arken. Och stalagmiter kommer från taket. Så det är så jag har lärt mig de här. Vad heter den här stenen? Dripstone block. Dripstone låter ju inte som en riktig sten utan någonting som... Eller liksom dripstone kanske är ett samlingsnamn på engelska för stalagmiter och stalaktiter. Jag vet inte om det heter droppsten på svenska. Men jag tror att det är mycket kalk som är ingrediensen i droppsten i alla fall. Nu har vi många zombies att stå i här. Och där kommer en till. Förstås. Han verkar dock inte kunna komma upp till mig. Finns det ingen väg för dem att ta sig upp hit? Oh, vilken jävla mega hit. Järn. Redstone. Bara skräp alltså. Ja, guld får man ju tycka om man vill om, men det är ju faktiskt skräp. Kan man göra så här fortfarande? Nice. Jag vet inte hur det gick. De har ju lagt till massa bord för att göra sånt här på bättre sätt. Man bara går här precis vid kanten så man inte kan bli attackerad från sidan. Herregud! Det där är inte ett gäng jag vill mobbas med. Jag sticker.
Du är ett gäng jag vill mobbas med. Gärna innan creepen kommer! Åh, herregud. Tack så mycket, creeper. Vad tur att den creepen var låg. Jag missbedömde helt och hållet vad jag skulle göra för knockback på honom. Nej. Alltså jag vill inte vara här längre. Och nu har jag slut på facklor dessutom. Och slut på kol. How the fuck do we get back up? Är detta den jag kom från? Nej. Den här dock. Detta var nog den jag kom från. Jajamän. Here we fucking go. Kan sitta så här ifall vi kommer tillbaka någon gång. Så att man inte blir mördad det första man gör. Oj, fel knapp. Så är det. Så det var ju rätt knapp, men det var fel handling. Åh jävlar. Hit kanske? Aj! Aj! För fan, jag hoppar ju bara... Ah! Det var ju för fan en meter tjock jag gjorde. De här är ju fan livsfarliga. Härifrån måste vart jag kom. Jag har varit på alla de här ställena idag? Är detta gammal? Alltså jag har ingen aning om vart jag är nu. Och här är inga facklor. Då kan ju inte rimligen vara rätt ute nu. Käften, zombie. Tiotusen creepers. Här var det inte. Åh nej. Hon bara så... vad stressad man är nu. Var det inte härifrån jag kommer överhuvudtaget? Här var ju diamanten, det var, minns jag, och så var det en enderman. Och den kollade jag på här nerifrån. Aj. Slut på mat nu också, hör jag det. Jag har lite rötet jävla skitkött kvar. Men det här är ju inte kul. Och där är en zombie förstås, som förstås ville slå mig. Måste jag äta hans jävla skitkött för att... regenerator. Okej. Okay. Jag kan bara ha kommit härifrån. Finns ju inget alternativ. Här tar ju facklorna slut liksom. De här satt jag ju ut nyligen.
Ja, det här ser ju mer lovande ut i alla fall. Inte för att jag kommer härifrån, men för att det är i alla fall lite stone, så jag är på väg upp i alla fall. Om man gräver sig upp här. Vad bra! Vad jag än gör så bara... Ah, ja. Det är bra att ha lite gravel också. Vi kan passa på att plocka på oss lite gravel liksom. Vill jag ha lite mera koppar? Varför inte? Varför inte? Vi är ändå på väg upp. Och här är det safe. Kol också. Det ska vi fan stanna av. För jag har noll kolbitar i hela mitt arsenal just nu. Och vad vill vi inte ha? En gunpowder suger fortfarande. Ja. Jag är inte så tur att det var samma hål som tidigare, men vi har så tur att vi kan ta oss upp genom vattenfallet här. Om vi bara plockar på oss lite mer koppar. Mer kol också. Dunder. Herregud, vad långt det var att gräva upp här. Gräver vi oss upp rakt i ett jättehögt berg, eller? Puh. Vilken tur att vi hade med oss lite trä. Annars hade jag gråtit ihjäl mig vid det här laget. En workbench. Det blir en sån yxa, stenyxa. Ja. Den behöver inte, behöver någon, nej. Kanske maten faktiskt, för det är det enda vi har i matväg. Alltså jag fattar inte vart vi är på väg. Men nu är vi tydligen nära en grotta. Mer kol. Tackar jag inte nej till. Oj. Nej, då tackar jag faktiskt nej till kol. Fan om man ska behöva hålla på med gravel. Nu hör jag fan får bräka. Vad nice. Nu kan det inte vara många. Där har vi jorden. Ajemen, ajemen. Och så är det natt hör jag också. Fy fan. Nu är det inte någon att veta vart fan vi är. Och nog fan är vi uppe i ett
Berg i alla fall, den saken är säker. Tror att mitt hus borde ligga runt det här hörnet. Inte säker. Och här vill jag verkligen inte bråka med grottor alltså. Och inte med creepers heller för den delen. Jag vill till mitt hus. Att dö där man inte vet vart man är fan det hemskaste som kan hända. Fy fan. Ja, där är tornet. Då är vårt hus precis här. Suveränt. Suveränt. Där är det. Nice, gubbar. We made it home at last. Och nu jävlar ska jag sova i min säng. Jag har inte redan gjort det. Herregud vad grejer vi har att grilla nu. De och de. Ja, det är bara kopparn som får plats. Vi får ju nästan göra fler ugnar. 4 till ugnar så har vi så det räcker. För år och dagar. Och så kan vi ta bort alla onödiga kol från de här. All kol kommer gå till fucking koppar om vi inte distribuerar detta korrekt. Hur mycket järn har vi? Vi har 42 järn. Det är 5 kol. 5 gånger 8 är 40. Så vi behöver egentligen en till. Sen har vi 26 guld. Det är 4 koppar. Eller 4 kol. Och sen får resten gå till koppar helt enkelt. All right. Nu kan vi göra en till kista som innehåller allt. Alla bra skit. Vart sätter vi den då? Här. Så vi kan lägga ogrillat här nere. Och så behandlat här uppe. 2 diamanter. Let's go. Let's go. Ametyst. Jag vet inte om block av ametyst hör hemma där. Block av koppar gör det definitivt. Raw gold. Mer raw gold. Då kanske vi skulle faktiskt låna lite koppar av de här. 2 borde räcka. Eftersom vi hade lite överflöd. Okej. Så, nu ska vi se vad vi kan göra. Lapis, koppar, järn. Koppar och järn kan ju vara på samma plats, känns rimligt. Diamanter och ametyst på samma plats, känns rimligt. Redstone får en egen. Och här uppe har vi väl typ kol, antar jag. Men just nu har vi ingen kol. Men... Med det tror jag att jag tar och säger tack för att ni kollat. Prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tänker jag göra. Hej då!